allesammans och hjärtligt välkomna till kökets middag. Idag ska jag bjuda på pommes frites deluxe. Jag ska laga dirty fries. Det är ugnsbakade pommes frites som jag kommer toppa med massa gott. Och pommes fritesen kommer jag enkelt göra själv. Och det hela kommer jag servera med korv. Så enkelt och så gott. Och vi börjar på direkten med pommes fritesen. Jag jobbar med fast potatis och det ger mig bäst konsistens på pommes fritesen. Jag vill ju ha krispiga pommes. Jag kommer skära dem i tunna stavar och sen så kommer jag skölja dem noga med kallt vatten. Och det är för att jag vill få bort stärkelsen på potatisen. Jag vill koka potatisen en kort stund, alltså det räcker med 3 minuter. De ska bara mjukna lite grann och sen så vill jag få bort maximalt med stärkelse från potatisen. Sen så ska jag sila av dem och låta dem svalna något innan jag bakar dem i ugnen. Jag har blandat ihop sriracha mayo och det här kommer jag ringla på pommesen. Jag kommer ha det i en sån här flaska och det är för att det blir snyggare när man ringlar, men det funkar förstås jättebra utan. Jag kommer även toppa pommes fritesen med rostad lök. Det kommer ge en sån här riktigt härlig krisp. Kan ersättas med knaperstekt bacon. Jag har även på gräslök. Det kommer ge en jättefin färg och god smak. Lite jalapeno för hetta och massa riven cheddarost. Det som är så härligt med dirty fries är att du kan toppa dem med det mesta. Tänk dig så här nachotallrik med massa god topping. Jag vill ju servera mina dirty fries med något gott. Och jag har valt lammkorv. Här kan du välja fritt vad du själv tycker om. Du kan steka tofu, du kan ha kyckling eller servera dem precis som de är. Potatisen är strax klar och jag kommer toppa dem med riven cheddarost och jalapeno. Gratinera dem lite till tills osten smälter och sen ska det hela serveras. Alltså det här mina vänner, det är så gott, hemmagjorda pommes frites deluxe. Ni måste testa det här och receptet det hittar ni hos köket.se. Hej då!